Jag vill bara att man ska få vara sig själv. Jag vill att man ska få vara den man vill vara. Inte den man föds som eller uppfostras till. Eller få vara fri från att spela en massa jävla roller. Men om man är fri och är skittrött på det där? Du är inte fri. Du är ensam.